Hej kompisar, nu är det lördag och that's cray cray, I know. Nu tänker jag faktiskt dra på bolaget och shoppa lite partytillbehör, vet ni. Ja då, det är vad jag ska göra idag. För att min kompis Frida har fyllt 20, så hon kommer ha lite partaj idag. Jag är så taggad. Nej men idag ska ni få följa med på party, det blir kul. Eller hur? Men nu måste jag åka på bolaget för det stänger om typ en timme. Så cray cray, bye bye. Nu ska vi hämta min kompis Tony och sen ska vi åka och festa. Nej men så det ska bli så himla kul, jag är så taggad. Det är cray cray roligt, my god amazing, bye. För jag vill inte bada idag för att det är så blött att bada. En jök vill vara topp. Whatever. Nej men nu ska vi dricka sprit. Nej och så ska vi leka lekar också. Det är kul. Allt är kul med lekor. Hashtag lekor. Sen vet jag inte vad som händer. Det känns som att den här dagen är lite så här. Vänta, vänta. Så. Mm. Nu börjar jag spela. Vi ses snart. Av att jag har blivit slickad. Vill ha. Jag har sett mig. Äntligen så är jag hemma kompisar. Det var en trevlig kväll och jag ber om ursäkt om jag inte filmar så mycket. Men jag som passar på att umgås med mina vänner när jag träffar dem som jag inte gör allt för ofta liksom. Och så här. Så att, sorry om den här vloggen blev kort eller liksom tråkig eller whatever. Trött är jag i alla fall. Väldigt trött. Så jag tog precis av sminket och la mig här i sängen och bara... gosa ner mig här. Men vi ses imorgon igen kompisar. Hoppas ni gillar den här videon. För om ni gör det så får ni jättegärna trycka på gilla-knappen. Lämna en kommentar där nere. Och trycka på prenumerera-knappen så blir jag superglad. Och ni får det bra så länge. Hejdå!